Ingång. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Reparera. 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 Fruktansvärd. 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 Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dator. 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 Stå. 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 Förlåta. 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 Pris. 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 Genom. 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 Ingång. Ingång. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Reparera. Reparera. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Dela med sig. Dela med sig. Dator. Dator. Stå. Stå. Förlåta. Förlåta. Pris. Pris. Genom. Genom. Något. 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 Mörk. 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 Metall. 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 Typ. Typ. Typ.
typ ingenjör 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 eftersom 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 nämna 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 ljuv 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 undra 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 låt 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 något något mörk mörk metall metall typ typ ingenjör ingenjör eftersom eftersom nämna nämna ljuv ljuv undra undra låt låt fyra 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 plocka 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 snälla du snälla du snälla du snälla du ljus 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 också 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 korrekt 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 dikt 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 önskan önskan
Önskan. Önskan. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Flitig. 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 Fyra. Fyra. Plocka. Plocka. Snälla du. Snälla du. Ljus. Ljus. Också. Också. Korrekt. Korrekt. Dikt. Dikt. Önskan. Önskan. Vem som helst. Vem som helst. Flitig. Flitig. Trött. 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 Smärta. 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 Mod. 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 Fortsätta. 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 Palats. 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 Maskin. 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 Yr. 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 Garderob. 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 Lägga. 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 Kort. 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 Trött. Trött. Smärta. Smärta. Mod.
Mod. Fortsätta. Fortsätta. Palats. Palats. Maskin. Maskin. Yr. Yr. Garderob. Garderob. Lägga. Lägga. Kort. Kort. Datum. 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 Strejk. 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 Kontanter. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Hitta. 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 Århundrade. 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 Badrum. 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 Medicin. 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 Införa. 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 Andra. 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 Datum. Datum. Strejk. Strejk. Kontanter. Kontanter. Stiga på. Stiga på. Hitta. Hitta. Århundrade. Århundrade. Badrum. Badrum. Medicin. Medicin. Införa. Införa. Andra. Andra.
Rädd. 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 Choklad. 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 Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Ytterligare. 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 Sådan. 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 Marknadsföra. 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 Huvudvärk. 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 Hav. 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 Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Gym. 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 Rädd. Rädd. Choklad. Choklad. Spela in. Spela in. Ytterligare. Ytterligare. Sådan. Sådan. Marknadsföra. Marknadsföra. Huvudvärk. Huvudvärk. Hav. Hav. Handla om. Handla om. Gym. Gym. Postkontor. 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 Tillåta. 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 Utbyta. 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 Lopp. Lopp. Lopp.
Lopp. Någonstans. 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 Arbete. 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 Skall. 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 Repa. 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 Mest. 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 Dra. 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 Postkontor. Postkontor. Tillåta. Tillåta. Utbyta. Utbyta. Lopp. Lopp. Någonstans. Någonstans. Arbete. Arbete. Skall. Skall. Repa. Repa. Mest. Mest. Dra. Dra. Dubbel. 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 En. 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 Ont. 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 Historia. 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 Nysa. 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 Duktig. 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 Öva. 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 Svår. Svår.
svår, svår, privat, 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 privat. Elfte, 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 elfte. Dubbel, dubbel. En ont, ont. Historia, historia. Nysa, nysa. Duktig, duktig. Öva, öva. Svår, svår. Privat, privat. Elfte, elfte. Spricka, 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 spricka. Billig, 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 billig. Gone, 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 gone. Lugna, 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 lugna. Steg, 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 steg. Spika, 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 spika. Värdefulla, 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 värdefulla. Skapa, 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 skapa. Som förvänta, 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 förvänta. Spricka, spricka. Billig, billig. Gone,
Garn. Lugna. Lugna. Steg. Steg. Spika. Spika. Värdefulla. Värdefulla. Skapa. Skapa. Som. Som. Förvänta. Förvänta. Sinne. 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 Fixera. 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 Massa. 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 Olycka. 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 Rik. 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 Skillnad. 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 Föredra. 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 Ung. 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 Förklara. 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 Högljudd. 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 Sinne. Sinne. Fixera. Fixera. Massa. Massa. Olycka. Olycka. Rik. Rik. Skillnad. Skillnad. Föredra. Föredra. Ung. Ung. Förklara. Förklara. Högljudd. Högljudd.
Utländsk. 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 Egen. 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 Kök. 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 Kram. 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 Riva. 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 Basketboll. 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 Helikopter. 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 Vänlig. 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 Dam. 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 Tidigt. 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 Utländsk. Utländsk. Egen. Egen. Kök. Kök. Kram. Kram. Riva. Riva. Basketboll. Basketboll. Helikopter. Helikopter. Vänlig. Vänlig. Damm. Damm. Tidigt. Tidigt. Utan. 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 I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Ordbok. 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 Gåva. Gåva. Gåva.
gåva, begränsa, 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 bit, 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 halv, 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 halv. Skaffa sig, skaffa sig, skaffa sig, skaffa sig, form, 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 form. Glömma bort, glömma bort, glömma bort, glömma bort, utan, utan, i alla fall, i alla fall. Ordbok, ordbok, gåva, gåva, begränsa, begränsa, bit, bit. Halv, halv, skaffa sig, skaffa sig, form, form, glömma bort, glömma bort. Fly, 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 fly. Problem, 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 problem. Aldrig, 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 aldrig. Mycket liten, mycket liten, mycket liten, mycket liten. Föra, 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 fjärde, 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 fjärde. Vars, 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 vars. Skala, skala,
Skala. Skala. Utsökt. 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 Feber. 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 Fly. Fly. Problem. Problem. Aldrig. Aldrig. Mycket liten. Mycket liten. Föra. Föra. Fjärde. Fjärde. Vars. Vars. Skala. Skala. Utsökt. Utsökt. Feber. Feber. Grov. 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 Dubbelt. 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 Bygga. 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 Välja. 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 Skrika. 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 En gång. En gång. En gång. En gång. Annorlunda. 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 Unge. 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 Bli. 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 Hantera. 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 Grov. Grov. Dubbelt. Dubbelt. Bygga.
Bygga. Välja. Välja. Skrika. Skrika. En gång. En gång. Annorlunda. Annorlunda. Unge. Unge. Bli. Bli. Hantera. Hantera. Salt. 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 Vissa. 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 Klot. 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 Elev. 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 Pengar. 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 Sitta. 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 Kattunge. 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 Jobb. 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 Grotta. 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 Salt. Salt. Vissa. Vissa. Ö. Ö. Klot. Klot. Elev. Elev. Pengar. Pengar. Sitta. Sitta. Kattunge. Kattunge. Jobb. Jobb. Grotta. Grotta.
Varje. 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Ängel. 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 Segla. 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 Kust. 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 Låna. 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 Vår. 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 Rymden. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Fjärdedel. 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 Varje. Varje. Skulle kunna. Skulle kunna. Ängel. Ängel. Segla. Segla. Kust. Kust. Låna. Låna. Vår. Vår. Rymden. Rymden. Gifta sig. Gifta sig. Fjärdedel. Fjärdedel. Få. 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 Komisk. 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 Tandkräm. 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 Kinesisk. Kinesisk. Kinesisk.
Kinesisk. Lyckönskan. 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 Universitet. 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 Skatt. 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 Kasta. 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 Omfattande. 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 Motsatt. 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 Få. Få. Komisk. Komisk. Tandkräm. Tandkräm. Kinesisk. Kinesisk. Lyckönskan. Lyckönskan. Universitet. Universitet. Skatt. Skatt. Kasta. Kasta. Omfattande. Omfattande. Motsatt. Motsatt. Rädsla. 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 Uppskatta. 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 Excitera. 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 Ambulans. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Innehålla. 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 Måste. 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 Strand. Strand.
Strand. Strand. Runt. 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 Magont. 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 Rädsla. Rädsla. Uppskatta. Uppskatta. Excitera. Excitera. Ambulans. Ambulans. Hålla med. Hålla med. Innehålla. Innehålla. Måste. Måste. Strand. Strand. Runt. Runt. Magont. Magont. Läsa. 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 Linje. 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 Antingen. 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 Sova. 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 Packa. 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 Vad. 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 Under. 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 Försäljning. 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 Trevlig. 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 Sjunde. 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 Läsa. Läsa. Linje. Linje. Antingen.
Antingen. Sova. Sova. Packa. Packa. Vad? Vad? Under. Under. Försäljning. Försäljning. Trevlig. Trevlig. Sjunde. Sjunde. Hammare. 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 Makt. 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 Bland. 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 Snart. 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 Varför? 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 Mars. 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 Lim. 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 Sopa. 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 Låta. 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 Tillförsel. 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 Hammare. Hammare. Makt. Makt. Bland. Bland. Snart. Snart. Varför? Varför? Mars. Mars. Lim. Lim. Sopa. Sopa. Låta. Låta. Tillförsel. Tillförsel.
passera, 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 kapten, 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 smak, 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 bakom, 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 golv, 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 himmel, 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 djungel, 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 sjukhus, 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 sjukhus. Sätt, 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 tyst, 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 tyst. Passera, passera, kapten, kapten, smak, smak, bakom, bakom, golv, golv, himmel, himmel, djungel, djungel, sjukhus, sjukhus. Sätt, sätt, tyst, tyst, förstå, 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 förstå. Huvudstaden, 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 hosta, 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 hosta. För, för, för,
för jord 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 stånd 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 argumentera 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 hylla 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 granne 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 dölj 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 förstå förstå huvudstaden huvudstaden hosta hosta för jord jord stånd stånd argumentera argumentera hylla hylla granne granne dölj dölj snabbt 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 äventyr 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 ge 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 några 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 spindel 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 betyda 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 fel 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 om inte att göra om inte att göra
Omintetgöra. Omintetgöra. Perubert. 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 Rörelse. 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 Snabbt. Snabbt. Äventyr. Äventyr. Ge. Ge. Några. Några. Spindel. Spindel. Betyda. Betyda. Fel. Fel. Omintetgöra. Omintetgöra. Perubert. Perubert. Rörelse. Rörelse. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Vägg. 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 Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Ignorera. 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 Spridning. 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 Tabell. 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 Fred. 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 Svänga. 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 Dagligen. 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 Verka. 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 Reste sig. Reste sig. Vägg. Vägg. Därför att.
Därför att. Ignorera. Ignorera. Spridning. Spridning. Tabell. Tabell. Fred. Fred. Svänga. Svänga. Dagligen. Dagligen. Verka. Verka. Utanför. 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 Ensam. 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 Varg. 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 Sur. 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 Viktig. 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 Vänta. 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 Fuck. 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 Annan. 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 Förtroende. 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 Arg. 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 Utanför. Utanför. Ensam. Ensam. Varg. Varg. Sur. Sur. Viktig. Viktig. Vänta. Vänta. Fuck. Fuck. Annan. Annan. Förtroende. Förtroende. Arg. Arg.
växa, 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 rusa, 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 rusa. Bild, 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 bild. Krona, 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 krona. Flera, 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 flera. Blod, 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 blod. Följ, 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 följ. By, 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 by. Om, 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 om. Favorit, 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 favorit. Växa, växa, rusa, rusa, bild, bild, krona, krona. Flera, flera. Blod, blod. Följ, följ. By, by. Om, om. Favorit, favorit. Upprörd, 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 upprörd. Tillhöra, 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 tillhöra. Redan, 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 redan. Höja, höja, höja,
Höja. Par. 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 Tidning. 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 Kopia. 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 Vinnare. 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 Säck. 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 Mirakel. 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 Upprörd. Upprörd. Tillhöra. Tillhöra. Redan. Redan. Höja. Höja. Par. Par. Tidning. Tidning. Kopia. Kopia. Vinnare. Vinnare. Säck. Säck. Mirakel. Mirakel. Detta. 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 Intressant. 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 Skörda. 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 Tråkig. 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 Mening. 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 Bita. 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 Respekt. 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 Vård. Vård.
Vård. Vård. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Behöver. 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 Detta. Detta. Intressant. Intressant. Skörda. Skörda. Tråkig. Tråkig. Mening. Mening. Bita. Bita. Respekt. Respekt. Vård. Vård. Bortsett från. Bortsett från. Behöver. Behöver. Skjuta. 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 Lära. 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 Klättra. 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 Generad. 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 Dött. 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 Tur. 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 Mäta. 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 Tjuv. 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 Tillräckligt. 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 Skjuta. Skjuta. Lära. Lära. Klättra.
Klättra. Generad. Generad. Dött. Dött. Tur. Tur. Mäta. Mäta. Tjuv. Tjuv. Tillräckligt. Tillräckligt. Tryck. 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 Känd. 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 Ingen. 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 Ofta. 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 Kommer. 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 Sjätte. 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 Allmän. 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 Ärliga. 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 Matvaror. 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 Flytta. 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 Tryck. Tryck. Känd. Känd. Ingen. Ingen. Ofta. Ofta. Kommer. Kommer. Sjätte. Sjätte. Allmän. Allmän. Ärliga. Ärliga. Matvaror. Matvaror. Flytta. Flytta.
Sylt. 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 Räkna. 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 Bredvid. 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 Cirkel. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Cirkus. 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 Förmån. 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 Fylla. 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 Tro. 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 Klaga. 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 Sylt. Sylt. Räkna. Räkna. Bredvid. Bredvid. Cirkel. Cirkel. Dela upp. Dela upp. Cirkus. Cirkus. Förmån. Förmån. Fylla. Fylla. Tro. Tro. Klaga. Klaga. Fröken. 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 Konstig. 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 Bekväm. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder.
Ha sönder. Vilja. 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 Önskar. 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 Potatis. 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 Maj. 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 Användbar. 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 Gräs. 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 Fröken. Fröken. Konstig. Konstig. Bekväm. Bekväm. Ha sönder. Ha sönder. Vilja. Vilja. Önskar. Önskar. Potatis. Potatis. Maj. Maj. Användbar. Användbar. Gräs. Gräs. Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Semester. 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 Tunga. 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 Företag. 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 Först. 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 Mål. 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 Farlig. Farlig.
Farlig. Farlig. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Dinosaurie. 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 Delta i. Delta i. Ha kvar. Ha kvar. Semester. Semester. Tunga. Tunga. Företag. Företag. Först. Först. Mål. Mål. Farlig. Farlig. Känna till. Känna till. Dinosaurie. Dinosaurie. Förlåtelse. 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 Någonsin. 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 Vaken. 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 Slott. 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 Tung. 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 Bubbla. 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 Skynda. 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 Höra. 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 Slät. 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 Kvalitet. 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 Förlåtelse. Förlåtelse. Någonsin. Någonsin. Vaken.
Vaken. Slott. Slott. Tung. Tung. Bubbla. Bubbla. Skynda. Skynda. Höra. Höra. Slät. Slät. Kvalitet. Kvalitet. Endast. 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 Vetenskap. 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 Klass. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Olja. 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 Tror. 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 Högt. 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 Traditionell. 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 Klart. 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 Burk. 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 Endast. Endast. Vetenskap. Vetenskap. Klass. Klass. Tecknad serie. Tecknad serie. Olja. Olja. Tror. Tror. Högt. Högt. Traditionell. Traditionell. Klart. Klart. Burk. Burk.
Fält. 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 Film. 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 Tillsammans. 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 Näsduk. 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 Förvirra. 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 Fasten. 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 Vana. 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 Tjäna. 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 Spara. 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 Här. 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 Fält. Fält. Film. Film. Tillsammans. Tillsammans. Näsduk. Näsduk. Förvirra. Förvirra. Fasten. Fasten. Vana. Vana. Tjäna. Tjäna. Spara. Spara. Här. Här. Vägra. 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 Tå. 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 Hårkan. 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 Rulla. Rulla. Rulla.
Rulla. Tur. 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 Orsak. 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 Fortfarande. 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 Bättre. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Högskola. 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 Vägra. Vägra. Tå. Tå. Hårkan. Hårkan. Rulla. Rulla. Tur. Tur. Orsak. Orsak. Fortfarande. Fortfarande. Bättre. Bättre. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Högskola. Högskola. Skylt. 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 Ganska. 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 Se. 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 Bära. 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 Berättelse. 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 Oförskämd. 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 Blockera. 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 Lägga märke till. Lägga märke till.
Lägga märke till. Lägga märke till. Tandverk. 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 Publik. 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 Skylt. Skylt. Ganska. Ganska. Se. Se. Bära. Bära. Berättelse. Berättelse. Oförskämd. Oförskämd. Blockera. Blockera. Lägga märke till. Lägga märke till. Tandverk. Tandverk. Publik. Publik. Åttonde. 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 Resa. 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 Jordnöt. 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 Schema. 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 Blyg. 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 Glans. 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 Så. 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 V. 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 Liv. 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 Vanligtvis. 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 Åttonde. Åttonde. Resa. Resa. Jordnöt.
Jordnöt. Schema. Schema. Blyg. Blyg. Glans. Glans. Så. Så. V. V. Liv. Liv. Vanligtvis. Vanligtvis. Solig. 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 Mot. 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 Ovan. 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 Försiktig. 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 Teater. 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 Mellan. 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 Dålig. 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 Även. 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 Korkad. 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 Paraply. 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 Solig. Solig. Mot. Mot. Ovan. Ovan. Försiktig. Försiktig. Teater. Teater. Mellan. Mellan. Dålig. Dålig. Även. Även. Korkad. Korkad. Paraply. Paraply.
galen, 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 galen. Språk, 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 språk. Övergångsställe, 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 övergångsställe. Samla, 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 samla. Hungrig, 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 hungrig. Sjö, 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 sjö. Ingenting, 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 ingenting. Verklig, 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 verklig. Olika, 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 olika. Storlek, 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 storlek. Galen, galen. Språk, språk. Övergångsställe, övergångsställe. Samla, samla. Hungrig, hungrig. Sjö, sjö. Ingenting, ingenting. Verklig, verklig. Olika, olika. Storlek, storlek. Uttrycka, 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 uttrycka. Sten, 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 sten. Dåtid, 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 dåtid. Stad, stad, stad,
Stad. Bra. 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 Tal. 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 Spendera. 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 Offentlig. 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 Nervös. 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 Läsa. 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 Uttrycka. Uttrycka. Sten. Sten. Dåtid. Dåtid. Stad. Stad. Bra. Bra. Tal. Tal. Spendera. Spendera. Offentlig. Offentlig. Nervös. Nervös. Läsa. Läsa. Perfekt. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Inuti. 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 Populär. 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 Återställa. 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 Bad. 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 Säga. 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 Blåsa. Blåsa.
Blåsa. Blåsa. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Tallrik. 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 Perfekt. Perfekt. Ha på sig. Ha på sig. Inuti. Inuti. Populär. Populär. Återställa. Återställa. Bad. Bad. Säga. Säga. Blåsa. Blåsa. Ansluta sig. Ansluta sig. Tallrik. Tallrik. Mitten. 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 Både. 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 Trubbig. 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 Dessa. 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 Krypa. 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 Ämne. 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 Examen. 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 Slips. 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 Lyssna. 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 Hoppa. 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 Mitten. Mitten. Både. Både. Trubbig.
Trubbig. Dessa. Dessa. Krypa. Krypa. Ämne. Ämne. Examen. Examen. Slips. Slips. Lyssna. Lyssna. Hoppa. Hoppa.